Jag har precis tittat A-flix-finalen mellan Silving Troja och Skövde HF. Här sitter jag med Tindra Sundin. Du gjorde det sista målet i matchen. Kan du berätta lite om situationen? Det var lite nervöst, men jag vet inte. Det var så här... Det var skönt, fett skönt. Kan du beskriva känslorna direkt efter slutsignalen? Nej, men det var nice. Jag tyckte att det förtjänade för att vi har gjort en bra turnering. Kan du berätta lite hur det har gått under turneringen? Hur har resan varit? Alltså vi är obesegrade och ja, jag vet inte, vi hade väldigt lätta matcher i gruppspelet och så blev det tuffare i slutspelet. Vad är det första du kommer göra nu när du kommer hem? Duscha. Om jag inte ska göra det nu. Om du skulle beskriva matchen med tre ord, vad skulle det vara då? Alltså, jag menar, det var väldigt låg fart hela matchen. Så det, sen så, det var rolig. Ja, jag vet inte, det var två ord. Det var nästan tre, det var många meningar. Ja, exakt. Du får gå och fira med ditt lag nu. Ja, ja. Bra jobbat, Tindra. Snyggt jobbat.